kolla in den här pjäsen. Detta är alltså en Superbright XHP360 flashlight. Alltså en superstark ficklampa på hela 10 000 lumen. Jag ska se så ni kan se här. Kolla in detta. Alltså, jag kan göra så här. Jag läser lite vad som står. Gjord av aluminium och är vattentålig. Den är extremt stark och har zoomfunktion. Den tar 8 stycken litiumbatterier som ingår. USB-C-laddare, ingår kabel. Och man kan även använda den som powerbank. Och den här är ju alltså extremt stark. Står det då att så lys inte in i ögonen helt enkelt, för det kan skada er extremt mycket. Ja. Jag ska se. Det ingår 8 batterier som sagt. Det ingår en sele som man kan hänga den runt halsen, eller vad man nu vill hänga den runt, axeln kanske, för den är rätt stor och tung. Det ingår USB-C laddkabel, väldigt bra. Funkar till typ alla adapter man ändå har hemma. Och sen har vi, alltså, kolla in den här pjäsen. Alltså, den här är så jävla stor. Nu är den batterier i. Och den här lampan, alltså, den här ficklampan är på 10 000 lumen. 10 000 lumen. Om ni minns den starka pannlampan jag testade, så var den på 6800 lumen. Den här är alltså på 3200 lumen mer än det. Den vill säga skitstark. Man kan zooma in även med denna. Och den har lite olika lägen. Jag ska se om jag kan lysa här utan att blända linsen. Det här är lägsta. Sen stegrar den lite. Och sen har man även blinkande mossekod. Det var inte det starkaste. Det finns en knapp till. Det var alltså den vänstra knappen. Den här som jag tryckte på nu. Den andra knappen. Där är den starka. Jag vill egentligen inte tända den inne för att det blir jätteljust. Jag vill inte blanda katten som sitter mitt emot mig. Så jag tänder bara den rakt upp. Det lyser så starkt. Jag kan känna värmen från den för att den är så stark. Nästa video kommer jag visa hur stark den här är när jag testar den utomhus. Jag lovar, ni vill inte missa det. Alltså 10 000 lumen. Stay tuned för nästa video alltså. Ni vill inte missa den. Alltså, kolla. Den är ju som min underarm för fan. Love it.